Du, mindre roligt var ju att Oscar Jansson utgick, fick ju en smäll mot huvudet. Vad vet du om hans status just nu? Mm. Nej, ingenting. Att han behöver sy. Jag tror inte det var någon hjärnskakning i alla fall, utan bara ett sår. Det fanns ingen matchläkare här. Svenska fotbollförbundet. Okej, Rickard. Vi ska göra allt vi kan för att ta det vidare. Det blir en spännande match. Ja, ska du vara i Stockholm och titta också? Ja, det blir nog så. Tack för idag, Rickard. Tack så.